Trick or swim! Trick or swim! Latt! Okay. Ajjemän! Trick or swim? Röven! The swim, Billy! Kom igen, bra! Trick or swim? Adjuster! Ajjemän! Trick or swim? Trippel! Oh, the swim! Simma eller rumpa? Simma eller rumpa, Ronique? Nej! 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 Åh, jag rör! Nej! Det är simma! Mycket bra! Nej, det failar med! Ja. Nej! Ja, det är simma! Ja, det är långt uppa! Hej! Simma eller rumpa? Nyast! Ja, nästan! Ja, mycket fint hopp. Sista. Simma eller rumpa, Viggo? Kör, let's go. Ajjemän! Trick or swim, adjuster. Ajjemän. Trick or swim, Abbas Matt. Okej. Nej, the swim! Ajjemän! Ah! Trick or swim? Röven! Swim, Billy! Kom igen, bra! Kristan! Okej, en trippel gjorde du inte då? Få se! I kläder! Nej! Arie, alltså! Åh jävlar! Bra!